Finland blev i augusti 1939 utlämnat av Tyskland till den sovjetiska intressesfären. Stalin och Hitler hade ingått en non-aggressionspakt där de förband sig att inte starta krig mot varandra, och det chockerade ju hela världen eftersom Nazi-Tyskland och Stalins Sovjet var naturliga fiender till varandra. Och i ett hemligt tilläggsprotokoll till den här pakten delade Stalin och Hitler upp Östeuropa i intressesfärer, och Finland hamnade då i den sovjetiska intressesfären. Strax efter den här pakten började Stalin ställa territoriella krav på Finland. Formellt handlade det om Leningrads säkerhet. Gränsen på Karelska näset låg väldigt nära Leningrad, och staden var i själva verket inom finska artilleriets räckhåll. Och Stalin ville då att gränsen flyttas. I gengäld erbjöd han då obefolkade territorier längre upp i norr. Finland anade dock oråd, och man trodde då inte att Stalins avsikter var ärliga, utan att Stalin hade i själva verket som plan att ockupera hela Finland. Därför avböjde Finland de här kraven. Och i slutet av november 1939 anföll då Sovjetunionen Finland. Och hela världen trodde då att det skulle vara en enkel match för Sovjetunionen att vinna det lilla Finland och ockupera landet. Men Finland gjorde hårt motstånd. 105 dagar kämpade Finland tappert emot till hela världens förundran. Den sovjetiska övermakten var ändå till slut så förkrossande att i mars 1940 var Finland tvunget att anhålla om fred. Armén stod i princip obesegrad, den kunde ha hållit ut en tid till, men att vänta på hjälp från utlandet, Frankrike och Storbritannien, ansågs som alltför riskabelt. Finland var tvunget att avstå Viborg och stora delar av Karelen. 400 000 interna flyktingar var man tvungen att bosätta, och man bävade inför Sovjets följande drag. Det finska tuffa motståndet mot Sovjet hade då övertygat Hitler om att han kommer att vinna över Sovjet om han bryter den här non-aggressionspakten, och Hitler började planlägga Operation Barbarossa, ett anfall mot Sovjetunionen. Samtidigt gjorde man sonderingar mot Finland, om Finland skulle vara intresserat att vara med om en offensiv där Finland skulle kunna få tillbaka det som Finland förlorade i vinterkriget. Och Finland var ju naturligtvis villigt att ta emot all hjälp i ett desperat internationellt läge där man fruktade en ny sovjetisk invasion. Därför gick Finland då med i Hitlers anfall mot Sovjetunionen. Officiellt hade vi ett separat krig mot en gemensam fiende, men i praktiken var Finland allierat med Hitlers Tyskland. Inga formella papper, inga underskrifter, men en praktisk allians där tyska trupper också befann sig på finländsk mark. Tyska trupper, Wehrmacht och en hel SS-division hade ansvar för fronten mot Sovjet i Lappland. Och Finland lyckades då återerövra de territorier som gick förlorade i vinterkriget, och sen dessutom började man expandera österut för att bygga upp ett så kallat Storfinland, och man det här kring självständighetsdagen 1941 gick man i defensiva positioner efter att ha uppnått de här anfallsmålen.